mår egentligen svensk skogsindustri? Det ska vi ta reda på idag med hjälp av Christian Nilsen, marknadsanalytiker på Skogsindustrierna. Tack för att du kan vara med oss på länk, Christian. Tack, Kajsa. Du, hur går det egentligen för svensk skogsindustri? Ja, vi får väl säga att det fortfarande kanske är något ansträngt. Samtidigt så är vi mitt i vad vi ändå får säga är ett paradigmskifte, tror jag. Vi har sett att under senaste året så har det varit minskade avverkningar, minskade leveranser och en relativt svag marknad. Vi har sett att efterfrågan har varit som bäst trevande. Ett sådant exempel är väl de svenska trävaruleveranserna till den svenska marknaden som var de lägsta på 20 år under 2023. Och i år så ser de faktiskt ut att bli ännu lägre. Men trots att vi ser den här låga efterfrågan så ser vi ändå att priserna faktiskt börjar att kunna öka. Och vi har sett under våren på trävarorna och på pappersmassan att prisutvecklingen har varit positiv. Berätta hur det är en del av ett större paradigmskifte som vi ser globalt. Ja, berätta mer. Hur hänger det här ihop? Trots minskad efterfrågan så ser vi ändå en fin prisutveckling. Jag skulle säga att det här är ett litet steg i en utveckling som vi hade förväntat oss att se på 5-15 års sikt. Där det globala utbudet av trävaror men också andra skogsprodukter förväntas att minska från stora andra skogsländer. Och att det då skulle sätta ytterligare fokus på de svenska skogarna och de svenska produkterna, så att säga. Nu är väl detta kanske bara ett litet steg och vi kommer att se förändringar både uppåt och neråt. Men just det faktum att vi under våren har kunnat se de här prisökningarna trots den svaga efterfrågan skulle jag säga har mycket att göra med just de här minskade utbudet globalt sett. Inte minst i Kanada eller i Centraleuropa också för den delen. Vilka länder är det som Sverige exporterar trävaror till främst? Ja, på trävarusidan så är det ju framförallt Storbritannien som är en av våra absolut starkaste marknader och har egentligen varit i sig 100 år eller den storleksordningen. Sen har vi ju haft då traditionellt sett ett oerhört stort fokus på de europeiska marknaderna. Under de senaste, säg 20-30 åren så har man utvecklat marknaderna och hamnat lite mer ut mot Asien och liknande. Men förväntningarna här nu är väl snarare att vi kommer se en utveckling där mer och mer av svenska skogsprodukter kommer att gå till Europa, till väst, till USA. Där vi också ser att under pandemin här exempelvis har USA gått upp och blivit en oerhört stark marknad vad gäller trävaruexporten. Inom, jag kunde läsa där i rapporten att inom massa- och pappersmarknad så har ju Kina tidigare varit Sveriges största exportmarknad. Så är det inte längre, eller hur? Nej, precis. Vi såg ju under förra året så slog ju den kinesiska marknaden rekord. Vi exporterade 1 miljon ton pappersmassa dit. Och det var den absolut största exportmarknaden. Däremot så ser vi att sen dess så har egentligen volymerna varit tydligt minskande. För inledningen av året här så har vi minskat med 20% ytterligare. Jag skulle säga att mycket av det här kanske också beror på situationen i Röda havet som påverkar fraktmöjligheterna, skapar förseningar, skapar ökade kostnader. Historiskt sett, eller ja, i närtid för all del, så har vi i viss mån exporterat pappersmassa till Kina som har producerat grafiskt papper där och sen exporterat tillbaka till Europa. Nu i och med de här störningarna så ser vi att mycket av produktionen snarare sker i Europa istället, så vi exportera mer av vår pappersmassa, antingen behåller oss själva inom Sverige eller till våra europeiska kollegor i branschen och också producera mer av de här pappersprodukterna inom Europa istället. Ska hinna med att fråga om den gröna omställningen också. På vilket sätt är svenska skogen viktigt för just det? Men jag tycker ju att vi ibland underskattar den oerhört starka resursen vi har här på ett förnybart material som vi kan använda och sen så växer det upp igen och det kan fortsätta i all evighet. Och, ja, men första steget är ju att prata om hur vi kan använda trä och mera trä i byggandet och där finns ju mycket att göra där.
ytterligare. Där finns också andra marknader i Europa som behöver bli bättre på detta och som ser ett stort intresse av att bygga mer i trä. Inte minst när vi börjar prata om införandet av klimatdeklarationer och ställa krav på byggnaders klimatprestanda. Ja, men då finns det få lösningar som är så bra som trä. Sen ska vi ju inte heller underskatta alltså de andra produkterna vad gäller papper och kartong, där det faktiskt är så att vi erbjuder förnybara förpackningslösningar som för en global växande medelklass har ett oerhört stort värde, och där vi också då kan substituera och ersätta fossila produkter som plast eller liknande. Tycker det är en fantastisk resurs som vi har här i Sverige. De som är intresserade av att investera i skogsbolag tycker säkert att det är härligt att höra att ni skriver ju i rapporten att framtiden för skogsindustrin ser ljus ut. Kan du summera avslutningsvis varför då? Ja, men det är framförallt om vi tittar på efterfrågan som vi förväntar oss kommer att öka de närmaste 5-15 åren. Vi ser ett ökat intresse av att bygga i trä i Europa. Vi ser ett behov av att bygga i trä i USA. Vi ser helt enkelt att av många olika anledningar vad gäller den gröna omställningen etc. så kommer intresset av trä, trävaror och även papper och kartong att öka. Det är rätt så otvetydigt skulle jag säga. Samtidigt så ser vi att många andra skogsländer som vi var inne på tidigare faktiskt inte har samma möjligheter att erbjuda samma utbud längre. Kanada kämpar rätt så hårt och har faktiskt minskande utbud. Och samtidigt så har man jättestora barkborreangrepp i Centraleuropa som också minskar utbudet där. Historiskt sett så har man kanske förväntat sig att Ryssland ska ha en stor del att spela för att förse den globala samhället med skogsprodukter, men där vi nu ser att intresset för det av naturliga anledningar minskar ju tydligt, och det sätter ytterligare ett värde på de svenska skogarna och de nordiska skogarna att erbjuda de här produkterna för vår egen skull, men också för våra europeiska kollegor etc. Jag får säga tack så jättemycket till dig, Christian, för att du var med oss på länk.